Uppgift 9. Bestäm ekvationen för en linje som går genom punkten 2 och 3 och är parallell med 3x minus 2y minus 13. För att kunna se det här ekvationen som ni ser här. Jag ska bara visa. Den här ekvationen som ni ser här är allmän form. Det är bra om ni kan omvandla den till k-form så att ni kan se vad vi behöver k. De är parallella, säger den, så det betyder att de har samma k-värde. Då så vi har 3x minus 2y minus 13 är lika med 0. Flyttar vi y, det är den som jag vill flytta direkt, plus 2y båda led, så den här är 0, så har vi 3x minus 13 är lika med 2y. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så har vi 1,5x minus 13 är lika med y. Den här blir 1. Det vill säga, jag har k som är 1,5. Okej. Och jag kan använda en endpunktsform. Så vet jag redan vad, eller om ni vill så kan ni använda båda. Men en endpunktsform vill jag använda. Så har jag y minus y1 är lika med k multiplicerar med x minus x1 i parentes. Så y subtraherar vi med 3 är lika med 1,5. Subtraherar vi med, multiplicerar vi med x och sen subtraherar vi med 2 i parentes. Så y minus 3 är lika med den här 1,5x, produkten av den, och sen produkten av den är negativ 3. Om jag adderar den med 3, jag adderar den med 3, så har jag y är lika med 1,5x. Den där är den funktion, eller ekvation, säger jag, att vi letar efter. Nu ser jag har gjort fel här. Det ska vara dividera med 2, eller om ni vill, den är 6,5. Kanske det är bättre att jag gör det, så att ni blir inte förvirrad. 6,5. Så,